Nej men hej och god dag på dig. Vi kommer i dagens lilla modul att eh, kika på olika sätt som vi kan använda oss av för att eh, optimera våra webbsidor på. Eh, vi kommer att kika på en del olika tekniker, en del olika strategier och så vidare som vi kan använda för att förbättra prestandan och helt enkelt förbättra användarupplevelsen på våra sidor. Eh, vi kan göra det här på flera olika sätt men vi kommer att optimera våra sidor så att vi använder så lite resurser som, som är möjligt och att sidorna helt enkelt tar så kort tid som möjligt att ladda hem till våran sida. Så optimering av antal request och base64 kodning av saker och ting. Det är det vi framförallt kommer att kika på idag. Så vän av ordning kan ju kanske ställa sig frågan varför är det så pass viktigt att optimera sidor? Att optimera webbsidor är en kritisk liten sak som vi kan använda oss av. Det påverkar nämligen hur användaren upplever våran sida, hur sökmotorer upplever lever våran sida. Hur mycket bandbredd sidan använder sig av. Hur stor server vi måste köpa till våran källare. Allt det här har med optimering att göra. En sida som är dåligt optimerad eller inte optimerad alls. En sån sida kommer att tappa besökare. En sida som är bra optimerad som går rapt och går fint. Där kan vi helt enkelt räkna med lite fler besökare. Det här gör att just optimeringen av sidorna blir väldigt, väldigt viktig. Kort och gott optimerade webbsidor. Glada användare. <laughs> Sådär. Det finns en del olika sätt vi kan använda oss av för att optimera sidorna på. Vi ska gå igenom i alla fall lite grann här saker och ting som vi kan göra. Att minska antal request är den första sak vi tittar på. Varje gång som en webbläsare säger till en webbserver jag vill ha den där resursen. Då sker en request. Tiden som en request tar beror sig väldigt mycket på vem som gör requesten och hur situationen är hos klienten just nu. Hur situationen är på nätverket fram till servern och från det att servern har hittat rätt fil och skickat tillbaka den. Den tid som hela den här promenaden tar är en request. Om din webbsida har 50 Javascript, 50 CSSer, 50 bilder och 50 stycken något annat så är det då 150-200 requests som måste göras helt enkelt. Varje request som vi inte behöver göra har vi sparat tid på. Så att ha så få requests som möjligt är jätteviktigt. Av den anledningen så kan man se till att till exempel skapa sina webbsidor på ett sådant sätt som gör att vi minskar antalet request eller HTTP-förfrågningar som vi också kan kalla det. Det finns flera olika sätt vi kan använda oss av för att minska antalet request. Låt oss säga att du har eh, dina stilmallar utslängda i tio stycken olika filer. Det innebär att för att få hem stilmallen så måste man göra tio stycken request och för varje request så måste vi vänta på att den föregående requesten är färdig. Att baka ihop alla dessa tio CSS till en fil det låter som en bra sak att göra vad det gäller att få ner antalet request. Ju färre request du har desto snabbare går det att ladda sidan. Det finns fler saker man kan göra än att baka ihop CSS-filer till en CSS-fil. <hör> en mycket omdiskuterad sak att göra är att Base64 ko base koda sina bilder. Så vad är då Base64 kodning för någonting? Som du vet så en bild är ju uppbyggd av pixlar och dessa pixlar bildar en bild. Lustigt. Alla dessa pixlar måste på något sätt överföras. På något sätt så har vi till exempel en JPEG-bild och vi hämtar hem den här JPEG-bilden och visar upp på sidan. Men det finns ett annat sätt vi kan göra det där på. Vi kan base64 koda filen istället. I, i image-elementet som du har på din sida så kanske du har skrivit image source lika med bilder bild.jpg Det är ett sätt att göra det på. Ett annat sätt är att skriva image source lika med och där slänga in hela bilden. Bilden som i det här fallet har blivit Base64 kodad, det vill säga att vi kodar alla dessa pixlar på ett sätt som gör att vi får det i ett läsbart textformat istället för normalt sett i ett binärt noller och etta ström så att säga. Bilden som vi har där på den glada pojken har jag kört en Base64 kodning på och hela den här Wall of Text som dök upp där till höger är textrepresentationen av den bilden. Så fördelarna med att använda Base64 kodning är att för varje bild som du väljer att Base64 koda, minskar du antalet request med en. All den här texten lägger man ju i HTML-sidan och låt oss säga att du har en HTML-sida. Och du har tre stycken bilder som du länkar till från din webbsida. Det blir ju tre stycken requests som behöver göras. Men låt oss säga att dessa tre bilderna tar du istället och Base64 kodar och lägger själva Base64 koden i HTML-sidan. Ja, då kommer du att spara på tre stycken requests. Nackdelen med att Base64 koda, jajamensan, de är inte små. Att läsa en HTML-fil som innehåller Base64 kodade bilder är fruktansvärt jobbigt. Att hitta vad som är kod och vad som är Base64 kodade bilder är jättebökigt. Eh, den komprimering som används när du har en Base64 kodad bild är också väldigt tveksam om den gör någon skillnad överhuvudtaget. Det finns många andra bildkomprimerare som till exempel WebP som gör ett avsevärt bättre jobb än Base64 på att komprimera bilder. Så på det stora hela, jag kan tyvärr inte rekommendera Base64 kodning utav bilder. Mest på grund av att html-koden blir så svår att läsa helt enkelt. Men det finns andra saker vi kan göra för att optimera. Bildkomprimering är helt avgörande för hur en webbsida väger in vad det gäller kilobyte eller megabyte. Den absoluta majoriteten av kilobyte som en webbsida har utgörs av hur bilderna ser ut. Så att lägga mycket tid på att optimera bilderna. Ja, det låter som rätt sak att lägga energin på. Det finns ju en del olika bildformat naturligtvis. JPEG är ett format som är väldigt bra på fotografiska bilder. PNG eller PING är väldigt bra format för mer IC fotografiska bilder, ikoner och liknande. Både JPEG och PNG är format som vi kan använda oss av på de platser där det behövs. Så tänk dig så att JPEG-bilder är väldigt bra för fotografiska bilder. PNG för resten helt enkelt. Det är en god idé att lägga mycket tid på just bildformat på webben. Mycket på grund av det jag sa att bilder utgör en så pass stor del av hur tung en webbsida av idag är. Det finns ett nyare bildformat än JPEG och PING som vi kan använda oss av. Det bildformatet kallas för WebP eller det uttalas webby. Och WebP-formatet eller webp formatet är ett modernt format som är väldigt väldigt bra webp formatet ser till att komprimera bilderna på ett smartare sätt än vad både PNG och JPEG kan göra. Dessutom kan det nämnas att webp bilder är optimerade för att fungera bra på webbsidor. Så samspelet mellan webbläsare och webbservrar har varit i absolut fokus när man tog fram Webp-formatet. Man har mätt fram att med bibehållen kvalitet, det vill säga för ögat, samma kvalitet mellan dessa olika bildformat. Så omkring 25 lägre filstorlek för webbbilder kontra PNG och JPEG-bilder. Så du kan alltså med bibehållen för ögat kvalitet spara nästan 25 på att använda dig av webbformatet istället för äldre bildformat som JPEG och PNG. Det där låter som en bra grej att tänka på tycker jag. Nästa sak som vi har pratat lite grann om är cachning. och cachning handlar att du helt enkelt sparar kopior av saker som finns på webbsidan, alltså de olika element som ligger på webbsidan. Det kan vara logotyper och så vidare. Du sparar dem lokalt på användarens dator. Det gör ju naturligtvis det att belastningen på servrar och webbläsare minskar ju drastiskt eftersom det du behöver, inte, du behöver inte ladda hem den där bilden. Den finns redan nedladdad i en cache. Låt oss säga att du besöker Aftonbladet.se 50 gånger om dagen. Bara den första gången så behöver du ladda hem logotypen som finns uppe på sidan. Alla de andra gångerna så har du redan logotypen nedladdad. Och allt du behöver göra är att eh, som webbläsare då först och främst kolla i cachen. Har jag den här bilden? Jajamensan, det hade jag. Då kan jag placera den bilden ur min cache istället för att hämta hem den från nätet. Så cachning är en väldigt bra grej som sparar en hel del bandbredd och energi. Det finns en del HTTP-cachningsinställningar som man kan göra på webbservern. Som webbklient finns det inte mycket du kan göra vad det gäller cachning. Många sådana här saker ligger på webbservern att göra. Om vi tittar på webb klienten, alltså din webbläsare, den sköter hela den här kastningssaken automatiskt. Den lägger vantarna på allt den kan komma över på internet och sparar det i en cache, tills dess att någon form av maxtak för hur mycket data en webbsida får lov att lagra på din dator äntligen har blivit uppnått. Allting utöver det då kommer den att ladda hem nya bilder och ta bort gamla helt enkelt. Låt oss säga att en webbsida får lagra kanske 50 megabyte på din dator. Då kommer den att se vilka 50 megabyte är det som jag borde lägga i min cache. Vilka kan jag ta bort helt enkelt. På webbservern finns det en hel del saker vad det gäller cachning som man kan ställa in och som man kan leka med. Exempelvis i huvudkonfigurationsfilen på Apache, den som heter Apache 2.conf eller httpd.conf beroende på vilket, eh, vilken Linux-distribution man har. Så kan man exempelvis säga till Filesmatch och så lista upp en massa olika bildformat. Eh, och säga att eh, på den här sidan så ska cachekontrollen controllen vara sån att eh, max Agen, alltså livslängden på det här ska vara och ett jättestort tal. och Det där talet är i millisekunder, så många millisekunder får den här filen lagras här. 60... Jag undrar om inte det här är något år i alla fall. Jag kan inte räkna millisekunder till år snabbt i huvudet som du kanske anar. Men jag tror det är ett år i alla fall. Lång tid är det i alla fall. Så där, det där var cachning som vi kan göra på webbservern. Nästa sak som vi kommer att kika på lite senare är Lazy Loading. Lazy Loading handlar om att se till att du laddar bara in saker när de syns på skärmen. Det vill säga saker som ligger under the fold, alltså nedanför skärmens kant. De laddar vi inte in förrän de faktiskt kommer att synas på skärmen. Det finns en hel del mer du kan läsa om det här på exempelvis CSS-tricks. De har gjort en väldigt bra guide för hur man kan använda för att lazyloada olika saker. Men på det stora hela så lazyloading handlar om att du ser till att minska den initiala laddningstiden, vilka saker som ska laddas på sidan. Du ser till att minimera saker som ligger under the fold och så att de sakerna som ligger över the fold får störst liksom hänsyn när du ska ladda hem en sida. Så där, ett par ord om CDNer eller Content Delivery Network. En CDN ser till att distribuera ut webbinnehåll på olika saker och eh, den distribuerar ut det genom att eh, skicka förfrågan till en server som ligger närmare mig som använder sidan. Om jag befinner mig på Aus i Australien så kommer jag troligen att använda mig av en CDN som ligger någonstans i Australien. Medan om jag ligger och surfar på en sida i eh, Stockholm så kommer jag troligen att använda mig av en server som ligger närmare mig när jag är i Stockholm. Hela CDN-biten finns det en hel del att kika lite närmare på också. Det vi ser här är en liten bild på de största, de mest välanvända CDNerna som Google använder sig av. Vi kan exempelvis här se att i Europa så behöver du sällan promenera långt för att komma till en Google-server. Vi har pratat lite grann om komprimering. Komprimering handlar ju om att minska storleken på olika typer av resurser som finns på en webbsida. Det kan exempelvis röra sig om HTML, det kan vara CSS, JavaScript och så vidare. Det finns några stycken varianter av komprimeringstekniker som används på webbsidor. En väldigt vanlig format på att komprimera saker och ting på en webbsida är gzip eller Gnu-ZIP. Faktum är att alla webbläsare och alla webbservrar som jag ens känner till kan det här med att zippa filer. Istället för att eh, överföra en eh, okomprimerad HTML-fil på kanske 500 kilobyte som vi har i bildexemplet här så kan jag sippa den här filen och leverera zipp-filen istället som automatiskt kommer att packas upp på webbläsaren. Jag kan spara ganska mycket på det där. I Apache så finns det som så mycket annat en modul för det där som heter Deflate. Och eh, genom att använda a 2 en mod så slår jag på modulen Deflate som hanterar allt det här med att zippa filer från webbservern. <hör> Jag kan naturligtvis använda cdn om jag vill eller jag kan välja att inte göra det. Det finns många anledningar till varför cdn är bra på samma sätt som det finns anledningar till varför cdn inte är bra. Om jag använder mig av en CDN så är jag naturligtvis tvingad att använda den version som CDN använder sig av. Det kan också vara så att CDN -en helt enkelt går ner. Jag lämnar det utom min kontroll så att säga. Kanske kan det vara så att jag använder något JavaScript-romverk som helt enkelt inte finns längre. Men den måste verkligen laddas in för att min sida ska funka. Det finns många anledningar till varför, mm, själv är dräng, varför jag vill ha CDN och andra resurser. I alla fall som en kopia på min egna sajt. Jag kan använda CDN om jag vill, men att ha en kopia av exempelvis ett JavaScript-ramverk på sin lokala dator. Det låter som en bra idé. Man kan aldrig vara helt säker på någon annan som bekant. Så där. <kör> Avslutningsvis då. Eh, att optimera webbsidor är väldigt avgörande för den upplevelse som du vill ge din kund i slutändan. Du vill ju att kunden ska uppfatta din sida som snabb och resursnål helt enkelt. Och eh, Devtools, Lighthouse och optimering av flera olika saker är då sätt vi kan använda oss av för att få fram det här. Vi kan minska antal request, vi kan optimera bilder, vi kan casha saker och ting, vi kan slå på stöd för att komprimera saker och ting på webbsidan och vi kan kontinuerligt se till att hålla koll på vår webbsida för att den är snabb och trevlig framöver helt enkelt. Just den där biten med att övervaka och hålla koll på sin sida över tid är också en väldigt viktig sak vad det gäller just optimering. Bara för att det funkar bra idag så är det ingen garanti för att det kommer att funka bra om en månad. Så håll koll på din sida som du driver och se till att övervaka den och gör lite egna tester lite då och då för att se så att kvaliteten fortsatt är på en hög nivå. Så där, det var lite teoretiskt i alla fall om sånt där. Tack för mig.